Hej, jag heter Kevin Nkidu Jakob. Jag är 15 år och spelar som mittfältare i Angered FC. Jag bor i Knipared. Ja, då sitter jag här med Kevin Nkidu Jakob, årets spelare på bloggen. Välkommen till julkalendern. Tack så mycket. Tack. Vi börjar intervjun med fem snabba frågor. Skola eller fotboll? Fotboll. Hamburgare eller pizza? Hamburgare. Paradise Hotel eller El Clasico? El Clasico. Bubbelvatten eller vanligt vatten? Bubbelvatten. Justin Bieber eller One Direction? Justin Bieber. Då börjar vi med första frågan som vi brukar ställa till alla. Kan du minnas din första träning eller din första kontakt med fotbollen? Jag har alltid spelat fotboll sedan jag var liten. Redan vid 2 år så brukade jag spela med pappa och min morfar och sånt där. Men sen en dag när jag var 4-5 så tog pappa mig till Assyriska BK där jag fick träna. Och jag tyckte att det var kul, så sen har det fortsatt bara. Men kände du att du var bra och ville satsa på fotbollen? Nej, så jag har alltid legat ganska långt fram i utvecklingen. Så jag har alltid tyckt att det var kul och någonting jag vill satsa på. Min dröm har alltid varit att bli fotbollsproff. Så jag har alltid känt den känslan. Det är inget specifikt ögonblick. Känner du att du har haft något extra stöd från ta pappa eller mamma liksom, som jag har gjort att du känner dig ganska stabil i din roll som fotbollsspelare? Ja, så jag får mycket stöd hemifrån och mycket stöd från hela släkten och familjen. Och tränarna har också stöttat mig mycket, så jag har fått mycket stöd utifrån också. Så det, ja, det känns bra. Efter Assyriska så blev du IFK Göteborg. Mm. Hur var det att spela i en sån stor förening? Alltså jag tycker inte att det är så stor skillnad från att spela i till exempel Angered som jag spelar i nu, utan det är mest faciliteterna. Typ under vintern kunde vi träna i en inomhushall med konstgräs. Det kan vi inte i Angered, men annars tycker jag inte det är så stor skillnad. Vad har du för minnen från IFK då? Har du några sådär goa minnen du vill dela med dig av? Alltså det gick ju bra för oss. Vi vann ganska mycket matcher och det var det vi spelade bra och det... Alltså vi fick vara med i mycket stora kupper i Danmark och sådär, och Malaga mötte vi en gång och det var kul faktiskt att möta Malaga. Hur gick det i den matchen då? Vi vann på straffar. Oj, vad roligt. Bra jobbat. Ja. Vad gjorde du att du bytte från IFK till Angered då? Min utvecklingskurva i slutet gick inte som jag hoppades och jag kände att jag behövde något nytt. Och Angereds spelfilosofi passade mig och min spelstil och därför tog jag det steget. Ja, Angered FC är en favoritförening och mycket tack vare deras fina spel och deras sätt att tänka fotboll. Men om du fick beskriva Angered med 3 ord, vilka 3 ord väljer du? Familjärt, teknisk fotboll och utvecklande. Och Angered spelar ju som jag sa precis väldigt fin fotboll, men vilka är era ledord under match eller under träning? Alltså Frank som är vår tränare, han pratar ofta om diamanter och att vi ska hitta diamanter så vi kan hitta fina uppspel. Så det är mycket diamanter som är prio. Du spelar som inne mitt och helt magiskt där. Har du alltid spelat där eller hur växte den rollen fram? Jag började som mittback i Assyriska BK som min farsa ville att... jag skulle få mycket boll där. Och sen, hans plan alltid var att jag skulle bli mittfältare. Så det har bara blivit så att det har varit planen och så har det blivit. Mm. Intressant där med mittbacken, det är bra. Så jag tar med mig till min dotter. jag var ju på plats under elitlägret i år. Och där fanns du som representerade Göteborg. Yeah. Var det någon spelare det snackades om på lägret så var det dig de pratade om. Hur ser du själv på din insats? Alltså jag tycker överlag gick det ganska bra. Det var lite svårt i början med nya spelare och sånt. Men vi fick några fina kombinationer och stundtals hade vi jättebra spel. Så jag tycker att det gick bra för min del också. Hur kände du av den här att det gick bra och att många pratade om dig? Alltså det var... Man känner ju när man spelar bra och jag hade den känslan, men... Alltså det var inte mycket snack med folk utifrån, så jag hade inte så bra koll. Men i laget fick man ju typ kommentarer som bra spelat och sånt. Lite koll. Jag var ju en av dem som tyckte att du var en av de bästa på lägret. Och för mig var du given i första landslagsuttagningen där, men du kom inte med. Blev du besviken?
Ja, alltså jag blev ju besviken som att jag hade förhoppningar om att komma med, men det blev mer som en morot att jag ville kämpa ännu mer och visa att jag skulle komma med nästa läger, och så blev det ju. Ja, det var riktigt roligt faktiskt. Mm. Grattis till dig. Jag vet att du är väldigt duktig i skolan. Nu berättade du innan här att du har 14A och 13B. Det är ganska bra. Hur hinner du med allting? Nej, alltså jag tror nyckeln för mig är att jag lyssnar mycket på lektionerna och jag tar in info snabbt och jag närvarar på lektionerna. Så alltså det är mycket det att jag tar in info snabbt. Om du skulle ha några tips till andra fotbollsspelare som har mycket på sitt schema, liksom, att ändå kunna sköta plugget. Hur planerar du dina dagar? Nej, men alltså framförallt lyssna på lektionerna, och sen om man har ett prov eller att man ligger efter någonstans, att man planerar typ innan eller efter träningen att man pluggar. Så det är alltså mycket planering och att man lyssnar. Det är inte så att du ställer in en träning för att plugga, utan du har så pass bra koll att du... Ja, jag har inte ställt in någon träning någon gång för att plugga. Vad bra. Du går ju på Änglagårdsskolan, det är ju mycket träningar där. Och så tränar du med laget och så skolan och alla med de grymma betygen. Så här. Du har aldrig känt att det har blivit för mycket eller att du har hunnit trotsna på fotbollen eller sådär? Nej, alltså jag har aldrig känt det. Alltså, även om jag hade en svacka ett tag förra året där det inte gick så bra för mig. Men alltså, jag hade aldrig fått de känslorna, för fotboll är något jag gillar väldigt mycket. Och alltså, det är kul och det är därför jag gör det. Så nej, jag har aldrig känt de känslorna. Hur hanterar du den svackan? Eller kunde du själv inse att du hade en svacka? För det är ju lätt i efterhand att se det. Liksom. Just då. Ja, alltså, jag insåg att jag hade en svacka. Alltså, självförtroendet var inte på topp. Men alltså, jag fortsatte träna och jobba hårt. Och sen så kom jag upp i den svackan starkare än vad jag var innan. Så det känns bra. Och du har ju varit utomlands i några omgångar. Så här. Är proffslivet utomlands som lockar? Ja, alltså det... När jag var där så är det en upplevelse, och du får verkligen se hur bra det är, hur bra förutsättningar de har för att lyckas. Så därför tycker jag att ja, det lockar väldigt mycket. Mm. Och om vi ändå pratar proffslivet och åka utomlands. Du var ju i England, i Sunderland. Vad tog du med dig därifrån? Alltså tempot, det är ett helt annat tempo där borta. Och, alltså det är nog det jag tar med mig mest, att man måste kunna göra allting mycket fortare, och det är så man blir en bra spelare, om du kan göra allt i ett högt tempo. Så det är det jag tar med mig. Mm. Vad har du för drömmar när det gäller i fotbollen? Alltså, favoritklubben är ju Real Madrid, så det hade varit riktigt kul att spela där. Men annars skulle jag vilja spela i de största ligorna, och spela i Champions League är en dröm jag har. Mm. Om du tittar på Real Madrid då, hur realistiskt är det för dig, eller vad tror du kommer krävas från dig för att hamna där? Alltså, för att hamna i en sån klubb så krävs det ju riktigt mycket jobb, och alltså du måste göra rätt val och träna väldigt mycket. Det är riktigt svårt att komma till en sån klubb, men om man tränar riktigt hårt och gör allt rätt så kan det hända. Om vi fortsätter att prata framtid då, men i närmaste tiden, vad tror du att du gör om 5 år? Om allt går som planerat och om det går bra i fotbollen så spelar jag förhoppningsvis i någon av de stora ligorna eller utlandsproffs. Det är drömmen och det är där jag hoppas att jag är. Om du inte blir utlandsproffs inom 5 år, så här, skulle du vilja spela i Allsvenskan och i vilket lag i så fall? Ja, alltså mitt prio är att få spela och livnära mig på fotboll. Men om det är något lag i Allsvenskan skulle jag nog välja Malmö. Tusen tack Kevin för att du ville ställa upp. Ja, tack så mycket. Jag, Kevin Nkidu Jakob, önskar gbgfotboll.com och alla läsare en god jul och ett gott nytt år.